Han får ju ta där uppifrån när han körde ner där. Jag har som fart. Står inte där. Jag får inte farten, det är det. Men drar mig ska fly ut genom skogen. Och de där ridarna får säkert komma hit. Och mitt först när jag körde kropp. Ja, de kan inte åka här. Ja, men Isak, det är inte deras samtag. Och då är hästbögarna. Ja, de kommer inte gnälla. Det är rider där borta. Tugga! Måste kasta 700. Åh! Jag var tvungen att göra det! Kör bara! Kör! Jag alltid spårar ju. Full jävla pull!